Retton och Shogunio bestäm utan räknare, kontrollera ditt svar med räknare. Vilket bråk är störst? 3/5 eller 5/7? Kan förlänga den med 7. Varför det? Jag vill att de ska vara lika. Eller samma nämnaren. Så förlänger jag den med 7. Förlänger jag den med 5. Så har jag den här blir 35. Och den här är 21. Och den här är 35. Och den är 25. Täljaren. Så vi kan se att 5/7 är större än 3/5.